Välkomna allihopa till min serie Kan du slå Pineapple Gugge? Det här serien är bara för att det ska vara kul och se hur folk presterar mot mig, både subs och youtubers. Och idag så har vi en del youtubers, vi har faktiskt två i den här episoden. Vi ska ta och möta den första, och denna killen är ingen annan än FIFA-kong. Vi ska ta och bjuda in honom. Som ni ser, det här är faktiskt laget som jag kommer köra med. Jag har bytt lite, jag tänkte jag prova lite annorlunda, och jag har kört med det här laget och jag tycker det är fantastiskt alltså. Och jag byter bara, som ni vet, in-games Müller till Cam och Pogba till CDM, så inget konstigt med det. Ska vi se vad han har för lag. Han ställer upp med något Serie A-lag, hybrid med BPL. Man vet aldrig, om han är en bra spelare så spelar det nästan ingen roll vad han har för spelare på plan, han kan ändå slå mig. Så vi får se hur det går. Begovic i mål också, riktigt farlig, en av mina favoriter faktiskt. Bra boll ut till Zlatan. Skjut då. Ja men du skojar, stolt träff. Redan. Pogba till Zlatan. Zlatan på skott. Oh, direkt skott. Bara för att testa hans målvakt lite, skrämma lite. Begovic farlig. Se om vi kan få till någonting. Nah. Vi har pressen, vi har pressen. Vi behöver bara målen, för det är det som räknas. Müller, snälla. Müller, kom igen. Åh, vilken målvakt du är alltså, Begovic. Han håller honom vid liv. Borde vara 1-0 där, oavsett vilken målvakt man har. Müller. Åh, kom igen, Müller. Kommer jag fälla honom? Ta gult kort, jag bryr mig inte. Oh my days, den går igenom. Han kommer göra mål. Typisk. Efter riktigt stenhård press, ett skott på mål så släpper vi in. Varför inte jag förvånad? Oh my days. Händer alltid så här. Fy vad jobbigt som spelar från underläge. Ja då, kom igen Son, snälla. Son! Oh my days, jag behöver mål. Kom igen nu. Det är typ mitt femte skott. Vad är det här? Är det inte bra nu? När jag ligger under så blir jag så nervös. Och det är inte bra. Ja men snälla, inte 2-0. Och jag kan inte det här. Zlatan! Nej, jag trodde ändå inte han skulle göra mål. Men jag provade ändå. Vad ska jag göra liksom? Kom igen då. Nej, Begovic. Och se om vi kan få in den. Men det är inte sant. Två stolpträffar denna matchen. Jag kan ju inte vinna så här. Öppet mål var det dessutom. Müller, Müller. Det här är värre än Weekend League. Åh. Vad är det här? Sex räddningar har gjort, står det. Ja, oh, men du skojar med mig. Det är en sån här jobbig match. Kom igen nu. Nej, men varför är det så hårt, Zlatan? Piss på er, EA. Det är EA:s fel. Åh, oh, låt oss kolla på de segaste statsen som finns. Vad är det där? Oh my days. Jag måste hämta vatten. Han ber om ursäkt. Han behöver inte be om ursäkt. Vad ska man göra? Alltså jag passade där. Jag passade där. Jag passade där. Jag passade där. Fy. Jag tycker inte jag spelar dåligt. Det tycker jag verkligen inte. Men vad ska jag göra? Han har 2-0 nu. Vad ska man göra åt det här? Jag kan inte ens få in ett mål. Det går ju inte. Men alltså kolla. Det summerar ju hela matchen. Skjut sån. Alltså, åh. Trodde ändå inte jag skulle göra mål. Åh, vilket mål. Bra Müller, kom igen. Det är inte över än. Vi behöver ett mål till, snälla EA. Snälla. Snälla. Snälla, bort med den. Fy vad dåliga mina mittbackar är. Vad står ni och cyklar för? Det här laget är så bra. Och just idag går det inte. Son, kom igen Son. Kom igen Son.
dumma face, vad jobbig frispark. Piss också, borde vara rött. Ja men det är den tredje idag. Det är den tredje idag. Kom igen snälla Robin. Zlatan. Nej, varför går det till fel spelare? Face, vad CP-skadat spel. Fy, vilken jobbig match. Tre stolpträffar, 100 räddningar av Begovic. Och så Zlatan fri och spelet väljer Kanté. Ah, ja, makes sense. Fy, vad jobbig. Aldrig varit så irriterad på FIFA. Ja, det är lugnt. Vi kan inte vinna. Han sätter allt. Jag kommer inte sätta den. Det går inte. Den här matchen är helt skadad i huvudet. Jag fattar inte. Kan inte få in någonting. Oh my days, vilken match. Jag är glad att det är över. Ja, jag ska inte ta det ifrån honom. Alltså, han tog vara på sina chanser. Men jag fattar inte varför jag kan inte få in mål. Varför får inte jag in mål? Oh my days. Det finns ingen mening att sitta och tjata på det här. Det som skedde, skedde. Och jag säger bara grattis till FIFA Kong. Bra spelat, även om du säger att det var EA's. Eller om jag säger att det var EA's. Du vann, det är det som statsen säger. Så, well played. I den andra matchen så har vi en YouTuber, Boys FIFA. Om ni inte känner till honom så tycker jag att ni ska gå i länken under den här videon. Och så kolla in den killen och så även prenumerera. Och hälsa att ni kommer från min kanal. Vi ska bjuda in honom och se hur vi spelar i den här matchen. Alright, nu ska vi se Boys FIFAs lag. Han kör Premier League-lag. Och det är faktiskt ett helt okej lag. Not bad. Och så har han Butland i mål. Alltså jag gillar verkligen inte den Butland. Ska vi prova Son? Kom igen Son! Och det är redan 1-0. That's my son. 1-0 redan för fruktriket. Vad är det här? Han kör slalom genom mig. Så jag fäller honom istället. Viktigt. Jag tänker inte stå i mållinjen så. Vi får försöka skjuta den. Jag är ingen sån som står i mållinjen. Oh my days, han sätter den. Wow, vilken frispark. Åh, jag som hade 1-0 redan. Vem är det? Buonotte. Han har också tagit in någon som jag inte vet. Ta den! Vad gör du? Du kan inte springa iväg utan boll. Vad är det du tänker med? Jag vet inte vad jag ska göra. Och så kör vi Son. Och Son skjuter! Stolpe ut! Jag trodde det var nära. Det var mål där. Riktigt nära. Zlatan! Amen, come on. Pogba! Men det är andra gången jag träffar en fula stolpe. Jag vet inte vad det heter. Stolpe och ribban, det där. Aj, vi har problem alltså. Han sätter varenda skott. Och det är den där Buonanotte igen. Oh my days. Vi får en stolpe, en ribba. Vi får allt möjligt, men inte mål. Jag trodde ändå inte jag skulle sätta. Men varför får jag min mittback när min Azpilicueta är helt klart mycket närmare? Kom igen Zlatan! Nej, jag tappade spaken! Jag tappade spaken. Jag trodde den skulle komma mitt på målvakten, men jag kunde på något sätt få den åt sidan. Vilket som tur är ledde till ett mål. Kom igen Robin! Robin! Men varför tar du den med den höger fot? Är det helt skadad? Så! Kom igen Müller! Jag satte honom på den perfekta vänsterfotspositionen och han vägrar att skjuta med vänster. Vad är det för fel på dig? Ja! Robin! Ja, det där ska ju in. Men det spelar ingen roll. 90 minuter och vi klarar oss. Fy vad svår match. Jag höll på att dö. Där har vi det. 3-2 mot Boys FIFA. Här kan ni se statsen från denna matchen. I den tredje och sista matchen ska vi alltså spela mot en kille som heter Neidossi. Det är alltså ingen YouTuber. Så vi har alltså i den här episoden förlorat en, vunnit en. Och det här ska vara den tredje då mot Neidossi. Så vi ska ta och bjuda in honom och se hur det går. All right, då har vi episodens tredje motståndare Neidossi. Och wow, vilket lag han hade. Det var jag inte beredd på. Han har Butland 86. Mamma mia.
Och så har han någon bronsspelare där, varför vet jag inte, men han kommer säkert byta ut honom. Bra, bra! Lägg ut den! Sweaty goal, det går ju inte ens! Son, varför tar du det med din vänster? Säg inte att det här kommer vara som den första matchen. Går inte att få in någonting. Men jag hatar det där. Sån flyt man har med sig. Oh my day, så viktigt det var. Mycket bra. Dumma ditt äckel, flytta på dig. Allt är emot mig i denna serien. Är inte det offside, domman? Nej, men det är bra, det är bra. Vi har det under kontroll, mamma med. Det laggar. Varför laggar det? Müller! Oh my days, tänk om vi hade fått ett BS-mål. Kom igen då. Alltså, det är galet. Jag får stolpe igen. Det är som första matchen all over again. Sån. Skjut, men alltså, varför spelar de som krattor? Varför när jag spelar in? När jag inte spelar in så sätter de allting. Det här är bästa laget jag har haft. Men snälla, kan någon, vem som helst, vilken apa som helst, ta bollen. Titta vad det blev nu. Alltså jag bryter bollen rullar framför alla, hela mitt lag. Ingen vill ta den. Varför är datorn så störd? Och varför är det nu när jag spelar in? Det är aldrig så här. Går inte att mål. Det är över den här matchen också. Det är som den första matchen. Kom igen. Robin? Nej, men jag trodde ändå inte den skulle in. Jag lovar er att jag trodde inte att den skulle gå in. Skjut! Nej, jag trodde ändå inte jag skulle göra in mål. Robin, varför inte till Robin? Alltså, yay! Snälla, yay! Snälla! Robin var fri! Kolla statsen, alltså jag pallar inte mer. Det är som första matchen all over again. Alltså jag har inget emot att förlora, tro mig. Men inte när jag spelar bättre. Och speciellt inte när jag får frilägen. Men domman, ditt äckel! Du är så himla ful i huvudet! Nej men till Zlatan! Jag vill inte ens ha det målet! Så himla BS-mål! Jag ser... Allt går fel i denna matchen. Alltså det ska inte vara mål här. Och så blev det mål. Och när jag väl ska göra mål, då blir det inte mål. Alltså vad är det för fel i EA? Jag passade ner i EA, jag passade ner. Jag vill inte ha Zlatan. Prova Robben. Sikkert BS-mål det hade varit. EA, ni är så snuskiga. Den här serien borde inte heta Kan du slå på en Apple Gugge, utan det borde heta Expose EA's i FIFA 17 eller någonting sånt. Vilken hård pass EA. Ni är dumma i huvudet alltså. Skjut snälla, skjut snälla. Alltså jag är ledsen. Det här är ett BS-mål igen. Kolla det här, kolla på sånt. Jag sköt, jag tryckte på skjuta 100 år. Och sen så får Müller bollen. Alltså Pogba! Mamma mia! Supersnyggt mål! Men jag känner fortfarande att det är EA's. Alltså... vilken boll han lägger! Jag satt och fixade mina taktik! Snälla, inte in med den här! Nej! Jag ville skjuta iväg den på grund av det här! Nej! Det var därför jag ville skjuta iväg den! Så blockade han! Robin! Det där var jag inte beredd på. Det är den där Müller. Jag älskar Müller. Jag byggde det här laget på grund av Müller. Alltså han här Neidossi är bra. Så... kolla på honom! Han är för bra! Oh my days. Han är bra, en bra spelare. Så jag hade inte blivit förvånad om jag hade förlorat. Alla på bollen! Blocka! Blocka! Ja, GG till Neidossi. En riktig EA-match. Alltså jag kan inte ens vara glad. Jag är inte ens glad. För jag tyckte inte jag förtjänade de målen jag gjorde på det sättet. Jag hade däremot andra lägen som var frilägen. De förtjänade jag. Jag spelade en väldigt bra match ändå. 18 skott totalt. 12 på mål. Jag vet inte vad man ska säga. Han spelade bra.
Neidossi, men sen fick jag några BS-mål som gjorde att jag kunde vända matchen, så sorry bara. Det var allt för den här episoden, vi har kommit till slutet, jag hoppas att ni tyckte om det. Jag kommer skriva här, eller ta upp här bilden, hur det ser ut i den här scenen. Jag har förlorat 2 gånger, och det är mot Kalle då, och mot FIFA-Kong. Och det roliga är att Kalle använder FIFA-Kongs account, så det är någonting med det där accountet som det är något skumt med. Jag skojar bara. GG till dig, FIFA-Kong. Det var väldigt kul och jag hoppas ni tycker om även den här serien. Jag tycker det är jättekul att spela in serien även om jag blir sur ibland. Jag tar mig inte allt för seriöst, jag bara hatar att förlora, det är just därför. Men tror du att du kan slå Pineapple Gugge, så följ mig på Twitter, för det är där jag väljer mina motståndare. Det blir först till kvarn, så jag kan inte lova något till någon, så jag är hemskt ledsen för er som jag inte kan välja. Jag brukar twittra ut när jag ska spela och sen skriver jag till motståndarna som blir valda. Och sen så spelar vi en match och så spelar vi in den här serien. Yes, det var då allt för den här videon som sagt. Ni kan följa mig på sociala medier, de ligger på den sidan, förlåt, jag gör alltid fel. Twitter är där om ni vill gärna vara med i den här serien, så följ mig där. Om ni vill ha en chans att vara med i serien. Och sen om ni klickar där på det i ett, där någonstans, så tar det till den förra episoden av Kan du slå Pineapple Gugge, om ni vill se den också. Så hoppas jag att ni får en trevlig dag eller trevlig kväll, så syns vi i nästa video. Ha det gött allihopa.